Hej på er och välkomna till en ny vlogg. Idag så är det onsdag, klockan är 10:30 nu. Grejen är att jag vaknade egentligen 06 för att jag hade utsläpp och morgonfodring av hästarna i stallet. Så det åkte jag och gjorde och sen så gick jag hem och la mig och sov igen i några timmar. Skönt, jag kände att jag behövde det. När jag hade morgonfodring för några dagar sedan, då åkte jag faktiskt direkt i gymmet. Hurtig som man var. Inte idag. Men jag ska dit snart. Den här videon, den är faktiskt i samarbete med AirUp. Och jag har gjort samarbete med AirUp tidigare. Men till er som inte känner till vad AirUp är för någonting, så är det en funktion med en vattenflaska och små smakpoddar som genom luften smaksätter vattnet. Alltså det är svårt att förstå. Jag förstår knappt själv. Men det funkar. Och det gör liksom att det blir så mycket roligare att dricka vatten. Jag gymmar väldigt mycket, jag är i stallet, jag är en väldigt aktiv människa och dricker väldigt mycket vatten. Och man kan bli lite trött på smaken. Så därför är det superkul att det här finns numera. Som gör det lite roligare att dricka vatten. Och man behöver ju dricka mycket vatten också, så är det ju. Och nu är det ju nämligen så att AirUp har kommit med en ny flaska som är i rostfritt stål. Så att den här kommer att hålla vattnet kallt upp till 14 timmar. Så bra. Så jag tänker att vi kan ta och unboxa den tillsammans. Alltså de har ju verkligen hur många olika färger och sånt som helst på deras flaskor. Och de ser väldigt lyxiga ut. Och rejäla. Och det får plats mycket vatten. Jag dricker väldigt mycket vatten. Jag älskar vatten. Alltså ser ni hur fancy det ser ut? Ooh, två poddar. Det visste jag inte. Och flaskan. Alltså den ser ju jättelyxig ut. Ser ni? Kolla vilken snygg. Och de har gjort om förpackningen lite. En uppdaterad. Där man skruvar av så här. Supersmidigt. Så är den lätt att fylla på. Lätt att rengöra. Man fyller den med vatten. Sen så tar man ju då en sån här smakpodd. De har hur många olika smak som helst. Och så sätter man den helt enkelt på här. Jag ska visa hur man gör, men först ska vi göra en lite rolig grej. För att så här, jag ska ju till gymmet. Och då tänkte jag att varför kan inte smakpoddarna bestämma vad jag ska på mig? Alltså hur kul, hur kul. Så att jag har ju lagt jättemånga i den här skålen. Åh, det luktar så gott. Och så tänker jag att jag ska plocka för varje plagg. Liksom vad jag ska ha för byxa, vad jag ska ha för topp. Nu kör vi då. Vi börjar med byxa då. Watermelon. Okej, jag tänker verkligen sån här poppig rosa. Rosa röd, ni vet liksom. Mm. Det blir skitbra. Jag har ett par jättesnygga shorts. Och sen så ska vi ha en topp då också. Jag tänker, alltså något så här, en tröja. Elderflower. Okej, men då tänker jag ju typ vitt. Det blir skitsnyggt. Rosa och vitt. Fräscht snyggt. Då är frågan, vilken av dem jag vill prova idag? Watermelon. Jag älskar ju det. Vi provar den. Så nu så ska jag visa er hur man gör med den här. Så man har fyllt den med vatten. Sen så tar man sin smakpodd. Öppnar upp den. Bildsidan ska vara utåt. Ni ser att det är som en liten kant här. Eller alltså ett V. Samma sak här. Då vet man att man ska sätta den så här. Nu är liksom den på off. För att dra igång den så trycker man ut den lite upp till strecket där. Nu kommer det smaka. Alltså det är så, jag fattar inte hur det här funkar. Men den här var väldigt trevlig faktiskt, var den. Okej, så för vattenmelonen. Då var det de här shortsen jag tänkte på. Alltså det här. This is watermelon. Så rosa och en sporttopp. Och sen över det, elderflower, alltså fläder. Så kör vi på en vit, oversized t-shirt. Och sen så har vi flaskan. Så bra, jag slänger på mig kläderna nu. Gymkläder på, flaskan i armvecket. Och nu så ska jag be mig till gymmet. Och jag kommer lägga en länk till AirUp och den här flaskan i beskrivningen. Så check it out, nu drar vi. Okej, så jag tänker ju idag att jag ska köra ben. Och jag tänker mig att jag ska, för jag ger mig på nu att squatta.
med en sån stolpe tänkte jag säga. Nej, jag orkar inte. Med en sån bar. Ja, jag har gett mig in på att lära mig att skotta och så här nu. Så att det har jag hållit på med lite extra det senaste. Ja, med en stolpe. Så att det tänkte jag i alla fall göra idag. Och sen så typ, jag kan inte alla de här termerna, men lite benövningar. Och sen så tänker jag kanske att jag ska köra lite intervaller på bandet som avslutning. För att jag har ju sprungit väldigt mycket det senaste. Och jag tänker att det kan vara kul att köra lite intervaller. Typ så här, löpa 2 minuter, springa 1 minut. Och göra det typ en kvart som avslutning. För att få upp konditionen. Så det är planen idag. Nu är jag klar. Ska vi se vad klockan är. Klockan är 10:12, så det är perfekt. Så ska jag köpa lunch också. För att jag ska nu hämta ut ett paket på Prime. Och de har ju salladsbar. Och deras salladsbar är väldigt bra. Så att där brukar jag unna mig det. Så jag tänker att jag ska köpa med mig lite sallad till lunch. Passet gick faktiskt väldigt bra. Alltså jag är nöjd. Oj, bilen var ju på. Jesus. Nej, men jag är faktiskt väldigt nöjd. Jag känner att skottsen, det börjar bli något. Något bra med stolpen där. Men jag känner att jag börjar sakta men säkert komma lite djupare i skottsen och sådär. Så det är kul. Ett tag så höll jag på och körde extra mycket marklyft för att få in knycken på det. Och det har jag ju liksom någorlunda liksom så här. Och nu kör jag skott lite extra för att få in knycken där. Så nu tar vi och hämtar ut paket och köper oss lite mat. Mums. Det är den här jag ska göra en testvideo på. Nej, vad roligt. Meroda. Ni kanske har sett den på TikTok. Changing foundation. Det är alltså bara en färg. Som så här, den ska passa alla hudtoner. Jag tror inte det är skit på det. Men vi ska prova den. Alfons, det har kommit ett nytt avsnitt av Bachelor! Alltså, jag är så taggad. Alltså, det här har äntligen börjat. Nu är avsnitt 3. Jag hade äntligen börjat. Alltså jag älskar när det kommer igång massa roliga program. Alltså det är så mycket kul att kolla på just nu. Bachelor har börjat. Alltså så kul. Idol. Jag såg en annons om gränspatrull eller gränspolis, vad det nu heter. Svensk version. Alltså så kul. Vad mer finns det? Ja, det finns massa roligt att kolla på i alla fall. Älskar det. Älskar svenska program. Och sen, alltså jag har ju blivit en gamer girl igen. Alltså det här går ju perioder. Och nu håller jag på att lana Star Stable hela tiden. Vi laddade ju ner Sims. Så att jag har verkligen gjort alltså, min familj i Sims. Alltså Carl, jag och katterna. Alltså det är så gulligt. Det är så gulligt. Alltså jag vet inte, jag har bara uppskattat då att sitta hemma och spela och läsa bok och kolla på program och sånt här. Vad seg jag är. Alltså, jag vet inte vad det beror på. Mums. Nej men igår så hade jag alldeles för kalla kläder på mig i stallet. Alltså det har blivit kallt superfort nu alltså. Bara från en dag till en annan så är det liksom 6 grader på morgonen. Alltså det är pisskallt och på kvällen
Så igår kväll så var jag hade, vad heter det, kvällsfodring av hästarna. Så då var jag i stallet till typ 20:10 och jag hade liksom en tunn träningströja och en tunn väst på mig. Alltså det var inte enough. Så att jag känner i halsen att jag har lite ont i halsen och att jag är väldigt seg. Så jag ska ta det lugnt. Ska. Nu så ska jag göra lite käk. Alltså så här, när vi var på Kreta så blev jag besatt av vad heter det, tzatziki. Jag blev frälst. Alltså jag har aldrig varit så här förtjust i sånt med bitar i innan. Men då provade jag, för det är ju liksom grekiskt vad jag tror. Jag gör det. Och jag blev frälst. Men sen när jag kom hem så har inte jag hittat någon nice tzatziki, för alla har varit skitrinniga och jag orkar inte göra en egen. Nej, men nu häromdagen så köpte vi en tzatziki. Blown away. Den är perfekt. Det, mina vänner, är från Citygross tzatziki. Alltså muah, muah, så god. Så det ska jag äta idag. Nu ska ni se här, kolla. Den är fast, den är inte rinnig som en himla bad liksom. Säger man så, en sjö. Alltså den är så bra och det är mycket gurka i. Mums. Jag tar typ hela burken. Nu är det några timmar senare. Klockan är 10:50. Och jag har inte filmat några timmar för att jag har fått ont i halsen och det är så jobbigt att prata. Och så passade jag på att ta stallet och rida. Jag ville verkligen se till att jag red så att utifall att jag vaknar imorgon med liksom att jag är väldigt sjuk eller så, så vill jag ha ridit. För då får jag inte dåligt samvete över att han skulle vila eller så. Nu lägger jag i det här nu känns det inte, det här serumet som jag kan länka i beskrivningen. Det är ett serum för hårbotten och de har lite olika varianter av det här. Men det här är ett clarifying scalp serum. Det innehåller tea tree oil, betaine, pantenol. Ja, det gör det. Men det här är då fokuserat mot oljig hårbotten. Alltså jag har inte så här jätteoljig, men alltså lite har man väl, alltså så här. Jag försöker bli bättre på att inte schamponera så ofta. Så idag har jag ju inte schamponerat håret. Men med den här då så är det att man ska sova med den, som jag har förstått det som. Jag har inte kvar förpackningen, men jag är rätt säker på att det var så. Jag minns det som det, när jag köpte den. Ja. Så att jag ska helt enkelt ta och sova med den här. Och sen så duschar man med shampoo på morgonen då. Superspännande att se. Jag tänker att det skadar ju inte att använda något sånt här. För att bli av med olje i hårbotten liksom. Det är nu dagen efter. Nej, jag är inte naken, jag har en handduk. Jag har precis duschat av det här serumet. För att det är, alltså man märkte när jag vaknade. Fast det kanske har att göra med att det är så här fett hår. Jag har olika produkter kvar i håret. Det jag tänkte säga var att det kändes som att, alltså att det syntes att man hade det här serumet. För jag för mig att det är så att man skulle duscha av det. Jag blir så här lite paranoid nu. Så här, stämde det eller inte? Ja. Men jag har i alla fall duschat håret nu. Ni vet när man så här pushat hårtvättningsdagen bara mer och mer dagar fram. Då känns det så skönt sen att få ha duschat håret. Jag är lite förkyld. Halsont är att jag inte är lika ont idag. Fast det var jobbigt i natt. Sucks to be me. men ja. Jag har rent hår i alla fall. Kolla vad fräsch man blev nu då. Jesus. Alltså jag har precis spelat in en video. En sminkvideo där jag testar en sminkprodukt. Alltså kolla på mitt ansikte. Det ser faktiskt väldigt bra ut. Alltså för att jag kan se typ så här fräsch ut när jag är förkyld. Alltså det är ändå imponerande. Jag ska fika med min bestis senare. Eller om en timme. Ungefär. Och ja, då är jag ju redo för det. Jag ska ta och sätta mig och redigera på den här videon nu. Ska jag, för jag vill ha upp den senare idag. Nu är jag tillbaka i garaget och det blev lite shopping.
pytte. För det var ett par linne från Gina Tricot som jag har velat ha och som alla har. Så jag snatchade dem. Ni kan få se sen. Okej, okay, I'm back. Och nu ska ni få se. Har ett paket också från Serpi. Jag köpte då de här linnena som är jättepopulära. Skitsnygga, de bara basic linnen. Ett vitt, ett beige och ett svart. Jag kan ta och slänga på mig ett nu för jag är skitvarm. Skitvarm. Ja, då gör vi en sån. Mm. Sen en läppolja. Jag hade 15% rabatt. Cute. Och sen ett selfie-paket. Jag beställde en väska. Detta är då ett märke som heter George Gina Lucy. Jag hade inte hört talas om det innan, men jag bläddrade på selfie och såg det märket och jag dog. Och sen så när jag googlade på det så verkar det som att det var väldigt trendigt tidigt 2000-tal. Och vi alla vet att jag älskar det. So I bought it, you know. Den har ett sånt här längre band om man vill ha en crossbody. Men jag tror inte jag vill ha det. Men det finns i alla fall ett alternativ för det. Men jag tänker ju då. Alltså, jag dör vad snygg den är. Alltså den är så äckligt snygg. Alltså, ser ni på den här? Och så har det lite så här robust grej här. Alltså, så snygg. Alltså titta på detta. Ja, så snygg. Oj. High tech. Ja. Jag har varit i stallet och klappat med en fis och fixat stallet helt enkelt. Nu har jag kommit hem, jag har hämtat ut paket på vägen hem. Så jag tänkte vi kan unboxa dem. Först ut. Först har vi den här kjolen som ser ut så här, och den är, jag vet inte hur bra det syns, men den är så här lite asymmetrical. Och alltså, den är världens finaste lila färg. Och jag vill att den ska sitta low waisted, så jag hoppas att den gör det. Sen så har vi den här stickade. Kolla vilken tjusig. Den här vill jag också ha low waisted, så jag tog den nu LXL, dock det här känns ju inte som LXL. Och sen först en klänning i lila också. Så fint. Och ni kanske undrar, men Lisa, varför köper du sommarkläder nu? Alltså det är höst nu. Det är nämligen så att jag och min kompis, vi har bokat en utlandsresa. Ja. Nämen. Okej. Okay. Innan vi pratar mer om det. Kolla. Nämen alltså. Jag smäller av. Alltså kolla vilken söt. Kolla. Och jag hoppas att de här sitter bra nu. Jag hoppas det. Wow, så fina. Nej, men alltså vi ska ju då alltså till Cypern en vecka. I slutet på september, början av oktober. Alltså hur sjukt, hur kul. Alltså vi två nervvrak ska ut och resa. Jag önskar oss lycka till. Men det som är skitkul, så då köpte jag de här grejerna. Sen från Charlies heter det. Där köpte jag mig, nu ska vi se, hur öppnar man den här? Jag köpte en jacka på rea där. 179 istället för 279 kostade den här kepsen. Snygg, den är en jättefin blå färg. Och sen matchande. En jacka. Den här är lite mörkare, men it's kind of the same. Detta är en soft shell jacka. Jag har velat ha det, för jag har ingen sån här. Ni hör ju på materialet. Jag behöver ju en sån jacka istället. Nu när det börjar bli höst. Jag har bara vinterjacka liksom. Så att den här
var på rea. Ja, precis. Den kostade innan 849, nu kostar den 499. Så jag hoppas att den passar. Kolla vilken snygg, en blå. Vi provar den då, jag är jättetaggad på den här. Det här blir perfekt nu. Hör ni, härligt material. Ja, den passar. Kolla, perfekt ju. Kolla, hur snygg. Fickor. Ja, oh, men det här var ju perfekt. Detta är från märket HKM. Ja, den var jättesnygg. Nice! Med en keps på. Jag har mycket keps istället för att få bort luggen. Som ni ser. Det är dagen efter och jag somnade så snabbt. And I slept like a baby. Och jag behövde det och jag har vaknat upp utan halsont. Lite förkyld, men jag är pigg och glad. Hur bra, hur härligt. Jag tänkte ta och avsluta den här videon. Jag hoppas att ni tyckte det var kul att hänga med. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!